Alltså den där umpen, jag har ju fått den 15 gånger nu. Mm. Tommy, du är dock långt ifrån Jacke, så det är ju bara att köra på. Ja, ja, du var på ja. Du kan få samma. Mm. Någon på övervänt? På höger sida. Nej, han är nere för vänt. Nej. Men bomben ligger ute i mitten. Oj. Vad gör du? Alltså... Pernilla. Pernilla bara. Pernilla Love. Vilken kille. Vart fan tog alla vägen alltså? Ja, det är som vanligt. Vi torskar pickan och sen torskar vi eller vinner med 16-14. Ja, men varför gick inte alla vänt B? Jag följde bara efter Peter, han var ju ja. Först. Ja, för att de sköt ju oss i fucking hjärnan när vi hoppade in i väntet. Vad fan tror du? Du kan ju inte dött i väntet i alla fall. Nej, det kan du inte. Dumma jävel. Jacki. Får det sig va, eller? Nej. Ja. Jag får det sig. Nej, risk. Kör vi. Jag kommer att stå. Nej, alltså kan du vara tyst eller vad är man pushar smoken. Det där är one way. Okej, du får stämma. Vad sa du? Vad sa jag att den är pushat? Kör, kör, jag har smokat, jag har smokat. Kom bakom. Här, du har kämpat. En site, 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 site. Ska du 40 gå kvad, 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 kvad. Pusha nu, pusha, pusha. Nej, en scout också. Fortfarande kvad. Men! Kör! Scout, kommer inte det. Ja, precis. Jag kan inte glocka de här, hallå. Jag är bara en glorre. Ja, men lägg på. Höger. Ovärdigt sätt jag dog på, kan jag ju se. Glad som hade kebb. Nu kan vi köpa igen. Nu bara tycker jag vi rushar B. Mac 10 B, det är ju fan ja, det bästa. Ja, det var ju bästa taktiken vi fick veta av. Om den här plåster vi spelar med Dominic Morgan. Ja. Han visste hur man spelar här. Kolla Jacke. Varför alla örnar med en krans? Så kommer jag ge. Det är för att vi ligger här i botten, Jacke. Åh! Hej då. Men han är ju vänt! Bra. Locka låga. Locka låga. Faila smoken. Planta Tommy. Han är vänster sidan alltså. Oh. Ta bra på oss nu, fan. Linkar jag. Vart är plantat? Plantat inne på va? Bakom stora. Ja, standard safe ja. Bara. Den höger. Våra färger. Scout höger eller låga? Låga där. Låga där, sista höger. Sista höger. Wow. Han hade en AV. Skön. Va? Han backar oh. Efter. Han hade en AV. Ja, en AV, det gör inte de. What? Window. Men nej! Kolla här då. Det var väldigt bra. Han förstod ni faktiskt. Hörru Jack, jag vill ha det här skinnet. Vilket? MP5 skin är fett snyggt. En sån måste jag öppna. Måste köpa massa lådor. Jag kommer inte ihåg vilken låda det är ens. De är ju easy på. And that window. Är den? Ja, den är ju lila typ. Akta highway, den jag håller highway. Åh, oh, vilken... Bra flash ändå, så jag håller. Ser ingen. Giving. Nej, jag missade. Jag var nära i alla fall. Oj, jag tror hon kommer komma bakom. Ja. Jag försöker hålla lite bakom, men det är många vinklar. Jag kollar in på kvad. Runt kvad. Han sitter med AV, låga B. Ja. Oj, kika på connecten, jävla råtta alltså. Gå inte ut för han sitter nej. Längst in i hörnet. Kliv nu på B. Bra, ja. Eller? Ja. Yes. Bra, smite. Han är dinkat sajt, dinkat sajt. Bra. Ja. Jag kommer av. Var det sista då? Sista AV. En är på AV. Jag plattar för mig. Ja. Och sista mitt. Mitten. Undervän.
Så hoppar han upp. Nu tar han javen. Ja. Han är sandbox nu. Nej, hur kan jag inte döda han? Han kommer ju spara den där. Ett steg. Dö klick. Inte, Jacka. Dö inte, Jacka. Ja, sen också. Var är det en bil? Lådan är bil, va? Ja. Han sparar. Sete. Och nu får du springa. Oj! Han är uppe, va? Vem vill ha uppe? Peter! Ja, jag kan ta den. Om du vill ha den. Yay! Bästa julklappen. Kolla, jag kommer vara jättesnabb nu. Han kommer komma upp. Han kommer komma upp i lilla böghålet. Får han nu komma. Oh, jävlar vad snabb han var dit! Han satt i lilla böghålet, men jag var... Men hörru, skäm inte ut mig för mina vänner. Lägg av! Jag spelar ju, de kommer ju... Ta dem på dina tuttar. Ja, det är också. Fan! Har vi smör? Bra. Oh, jävlar, vänta upp. Alltså. Vänta höger. Jag vet inte, jag såg honom aldrig. Jag såg honom aldrig heller. Det är bara du kvar. Ta det. Nej. Jag hörde, alltså jag är döv eller något, jag vet inte fan. Jag tror inte de lät så nära ifrån faktiskt, ska jag vara ärlig. Jag kan säga walla. De är ju så jävla kvar nu, jag har tre vapen. Ja. Jag tycker att köra Makt 10B alltså. Ja, B är ju lättast att gå in på. Han som håller mitten, Pernilla, är vildebild alltså. Han bild på en tvätt. Vi behöver smoka B alltså. Kolla med smaka sig ett smoke dogs. Nej, kolla nu. Vänster. Åh, så blir jag blockad. Höger. Låga. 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 Smoka där. Ja, smoka låga. Kasta ned. Vänster sida fortfarande. Planta sig där till den. Uppe höga. Uppe höga. Höger. Två höga. Nice. Arvid är låg för den enda sajten. Yes. Och de hacksar. En är genomlåga tror jag. Ja, en sajt. En är sajt. Sajten. En till. Inte låga. Bra. Bra, en höga. Till. Lätt så. Nere höga. En ute. Höga, höga ute. Och en kan vara sajt alltså. En är sajt. Oj! Och vi har två av oss nu, det är bra. En. Nej. Skjuta. Jag hade inte vågat skjutit. Nej, jag kommer ta han nu alltså. Är det här en CT eller T-map? Jag fattar inte. Jag vet inte längre. Bra. Döda Pernilla. Var inte ens bra. Nej men du, jag var för snabb förra gången. En är på B, en är close vent. Jävlar, de är två på B, två på B. Oh, jävlar vad bra man. Vi går av alltså. Vänster, vänster då, direkt till vänster. Ja, akta biljacka. En hög, en. Gaffel. Och en bil, och en bil. En bil också. Ta då, gå en bil, ah, bil och gaffel. Bilden. Han är minus 50 under dig. Kan han kom? Jag klider ut alltså. Kom. Så kommer han nästa på. Spelar ju fan själva alltså. Jag trodde inte jag var köpt. Nej, de tror på att spela i runda. En hade diger, de kör ju fan ryss-taktiken. Det ligger två digers. Slåss. Ja, jag tar en. Tack. Jag har makten. Den är bättre. Du bara försöker ta så mycket T-rum som möjligt. Den är bra alltså. 24 HP efter den. Så kan man ha det.
Men det är inget smoke va? Då lär vi inte gå av väl? Ja, vi på B. Vi lär gå där vi diglar dem. Juan är framme. Åh nej! Han har pushat mid. Står nära garage. Bongo, kom. Ja. Jag kan tänka att boosta dig. 50. Nej! Peter, I call bullshit. Ja, det där såg du. Det var huvudet. Ja, det var rätt i hjärnan. Första var huvudet. Ja. Och resten vet du fan. Men första var fan head. Var han då? Den är klart vänster, jag tror. Ja. Holy! 88. Varför pushar de inte äcklen? Skulle ju behöva en ekotin. Köper man? Ja, jackor köp. Nej. Han drar maken. Ja, med pengar är det. Det är ingen fattig land. Jag köpte macken. Jag köpte macken. Mack 10. Alltså vilket jävla golv det är här. Hej, höger. Höger död. Bra, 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 bra. Planta för väntan. Tack då. Höger. Nej, lägga! Höger att låg. Asså jag är så dålig, oversight, vad gör jag? Oversight? Vad hade de? Ja, vi ligger i. Höger. Han är ute, wow, ute höger. Plantat för väntrumset. Två låga. Oj. Plantat för väntrumset, så du behöver inte köra. Döda planten. Han håller döden. Han håller döden. Alltså du skulle inte utmana dess. Han under höger, då skulle bara gått och dödat. Aj, heller. Jag borde inte dött heller. Jag var död. Jag fattar inte hur jag var planten. Men sen kommer att vara kögi. Han tror att han är bra. Väntrum. Han har backat sig. Försökt igen. Åh, du har gått in, sa du. En Jag vet. Sight. Oh, en låga alltså. Sighten. Höger och låga. Bomb, ja. Vi är inne i ben. Hämta bomb då. Jag kan hämta bomb. Död låga. Bra. En var höger. En gick låga va? Vill jag vänta på petten bara. Chilla höger, var med höger piken. Nej, han är höga. Fan, jag trodde ni täckte mig. Jag satt och täckte mig ut, jag vet inte hur du plantar. Planta framför så vi kan skjuta dem från alla håll. Ja, men det är, ja, låga. Vi är fel. Oj, jävlar, vad dåligt. Nej, det är motigt. Alltså nu är det världens sämsta runda. Få ner bomben bara när vi firar mot den alltså. Ja, vi var lite utspritt, vad är det som är grejen? Nej, jag hade freekill bakom, men det gick sådär.
Kör en till runda på mig. Kolla om de är lika dåliga. Oj. Jag skulle skjuta fönstret så. Vänta rum. Han får äta nade nu. Nej. Han får äta en till nade nu. Han har tigat. Han är död. Några smokat nu i alla fall. Sight. Jag är ju sämst. Varför sätter jag mig nu? Vi kan inte bara stå upp som en man. I låga, vad gör jag? Han har AK-låga. Bra. Dog han! 4 HP garage. 4 HP garage. 4 HP garage. 4 HP garage. Pusha Peter. Det gör jag. Jag har fan dött alla runder. Och han sparar. Bomb has been defused. Måste gå till året. Damien, can you drop me? Va? Nej, jag kan. Nej, cool. Jag droppar den. Ge mig en nave. Köp in, Peter, köp in. Nej. Tror jag behöver köpa nu? Jo, det gör det inte. Här tar den här. Jag har ju fan mer pengar nu. Nej. Ja, fan. Du är på mig alltså. Ja, fan gör jag. Fan, Jacky dricker för mycket bira hemma hos morsan och förlorar. En har pushat. Jag brev dig samman. Tre ute. Tre till höger. Nej, två till höger. Måste vi reloada. Akta boosten, lägg boosten här. Död boost. En till. Jag failar. 89 höger, den här är till höger. Ja, oh, en hade pushat igenom smoken, kul. En minus 89 under. Sista minus 89. Han var senast uppe i boosten, så han är nedanför boosten. Oh. Där var han. Bra. Jävlar hans pistol. Jävla schysst AK jag har! 23 kills. Ingen på gaven i middag alltså. Tror jag att vi är rika till den. Lägg en boost, Bongo. Vänta. Han är så jävla kass. Åh, men 10 år. Vänster rum där, jag är låg. Smoka sig till A-sight. Nej, han är så jävla 94 ute i mitten. Vänta där. Han sitter på sig. Nej, bomben. Får vi köra han på? Det är bara MB. Han är på sig. Jag såg ingenting för det var så smokes där. Jag är så jävla seg i huvudet, jag fattar aldrig att någon dör. Jag trodde ju att alla levde, sen är alla döda. Fan. Men han är vit! Alltså, fan vad tur du har, äckel. Ska du boosta mig? Nej. Jag håller. Nej! Ja. 33? Måste höja ljudet lite så. Två minuter. Nej, jag pushar mig. Wow. Ännu ska du 71. Katastrof. Jag är ledsen. Nej, fan.
Känns inte som jag får pusha. Känns inte som man får gå med i klanen direkt. Sista runda, va? Alltså jag tycker B har tågat bäst, alltså där har vi bara tågat så de är, vi får ju alltid ner en, sen har de ju en på sajt. Jo, jag springer, jag har en P250. Ja, noll. Åh, så kommer jag inte. Säger, ja, vi är mot sajt. Åka låga. Vänster, längst in sight, längst in sight. Död. Bra, nej, låga, klux låga. Håller snart låga. Oj, jag är vit. Elden höger. Vänta för vänt, tror jag. En kommer vänt, tror jag. Vänt, akta vänten. Nu är det vänt. Oj, jag har världens vänster på oss. Smoker höger. Nej, blir låga. Höga eller en är ju vänt. Vänt. Ja, vänt mot lådan. Han har gått mot lådan nu, Tommy. Jag håller HS. Oh, vad det där är nära. Höga, ja. Låga, död, bra. Sista höger då. Hoppa upp. Backa bak. Ja, hoppa ner. Hoppa upp igen. Bra grabbar. Bra. Alltså hur fan kunde det inte vara träff med den där noscope? Ja, det var sjuk. Men alltså, Tommy, att han slutade hålla dig. Att han slutade bry sig om det var så jävla konstigt. Han bara, tre stycken nejda mitten. Jag sa det inte förra matchen. Då nej, torskade jag. Ja, bra, jag köper det. Jag springer, jag spelar sten, jag springer först. Så vi är nejda mitten också. Ja, ja. Du ska sätta nejda in i main. Alla springer bara ut. Så att så är det varje runda, så att nu kör vi. Nu kommer vi få typ 4 kills. 1, 2, 3. Han var för tidiga nades. Han är main. B, A, A, A. Oh, vänster sida main, asså någonting. A, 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 mycket. Stammer. En truck. Bra. Två utav. Shit. En till, samma ställe. En till, sight. En truck. Truck och sight. Okänd. Vänster sida truck. Truck dinket. Död, truck. Död. Jacka död. Bra. Död. Sista okänd. Mid. Bra grabbar! Men vad fan? Tog alla med kills eller? Vongo, du sköt ju knappt. Va? Jag gjorde 94 och 76 och fick inga kills. Vad i helvete? Jäklar, du måste ju få som jag, 131 och 139. Mm. Då är man mer effektiv. Ja. Bra köprunda. Två pistoler eller sånt. Är det toxic? Aj! Ett hoppe. En ute, vänt. Bra. Oh! Dörr öppen. Nej, minus 51 vi vänt. Minus 51 vi vänt. Det är bara en vi toxic. Skjuter. Steppa under. Står vi vänt, den här fortfarande. Så du pika från vänt. Mm. Hörde Steps garage. Mörk. Den har min. B-håll. Spray ner, Jacke. Ja, det är garage. Han backar. Galen och sprayar långt, men nej. Ja. Bomban useless. Bakom den. Alltså, Dannes flash här i galen. Nej. Ja, två stycken sista garage. Och
Vänta vad du kliver med, B. Akta B. En inne B. Gå in B. Bomb ligger i garage. Nej, det är lugnt. Bomb är där. Aha. Bakom. Läcker Ace då? Inget. Vad är det, Ace? Ja, det är Ace som du tar den. Sista. Och var är han? Höger. Där är han. Hörs! Det var inte ens Echofrags, de hade köpt picke. Alltså mag 7, den är sämt. Novan skjuter ju rakare i alla fall. Hur fuck jag aceat och nu har jag 12-12? Då vet man. Stabilt. Jag får smaka, smaka. Jag håller höger sida. Oj, vad vit jag är. Jättebra vit. Är de ute? Jag vet inte, kanske. En dörr. Jag smokar, Danne. Kolla på den här smoken. Okej, han en kloss B. Två A, får vi se. Men det är 50 år. Dörr. Minus 39. Minus typ 70 dörr. Oh jävlar. Vad är det för runda alltså? Så yes. Kör bara en rush. Kör bara en rush typ. Rush B, no stop. Vi spelar efter då. Hur kan vi... Vi fick ett hus. Toxic. Minus 30. Jag vet inte ens var jag ska gå alltså. Ja, de är B alltså. Min är B alltså. Jo, men vad ska jag göra? Vad ska jag göra åt det? You died. Jag trycker fan en glaskanon. Känner jag. Tryck vad du vill, bara vi vinner. Ja. Bongo ska vi köra superboosten. Ska vi prova? Nej! Den hoppar omkring dörren som inte har mig. De skjuter av mig. Jag är close. Sätt det. Nej, han är höger sida. Höger sida mitt. Den där är ju bäst. Åh, nu står jag dåligt. De är mid. Akta mitten då. En gång till. Är det one? De kan ju komma vän. Nej, han stod ju! Bomb B-site, bomb B-site. Alltså, de är inne allihop. En under alltså. Höga. Två site. Sista två site. 11 H. Jag flashar in höga. Alltså, Bongo, den där boosten är ju bäst i världen ju. Ja. Han stod ju på. Varför kör du? 1, 2, 3, kör. Längst innan. HS. Ja, han stod. Hur fan dör inte ditt jävla mongo? Deffa Jakob. Vadå, vad? Är det Bobo? Ja, det var mina egna steps. Jag är så jävla bra alltså. För bra för ens vet att... för bra för... ja, för bra för mig själv. Ja. Hype. Oj, jag får en av ett. Ska vi köra den igen, Bongo? Fan, där hade jag kunnat stött jättedumt ut om jag pika... Jag stod typ så långt fram jag kunde. Okej. Okay. Men jag stod aldrig upp, det var det som var grejen. Jag smokade. Oj, vad vitt jag. Flash mot A. Jag håller höger sida, Jäke. Död, Amin.
En till mot dörr. En eld kommer ifrån. Kan jag gå upp? Ser honom ut höger, Jäke. Amin är dörr. Amin, massor. Jag hör hela mitten, släpp mitten. Jag håller main, jag har AB main. Smokat. Smokat över. Jag ser ingenting main. Jag håller på. Här. OP. Håller for. En backar. Nej, jag är sämst fork. Bra, en fork fortfarande. En fork fortfarande. Det är Pernilla. Pernilla fork. Main och fork. Main och fork. Ska det 60 fork. Bra, sista main. Bra Tommy, ligger av till höger. Höger? Ja, den ligger inne där tror jag. Där höger. Vadå? Höger. Men det blir fel. Så när jag du kollar rakt fram så blir det inte lite som man säger. Så då blir det ju. Men när du svänger, då var det liksom rakt fram. Nej, så köpte jag fel. Auto! Tommy Macaroni. Jag väntar med smoke om mig, det är lugnt. Oh. Jag lämnar och kör. Vänster sida. Oh, han äter nade. Ingen här. Rotta. Jag litar. Jag resmokar, jag äker. Det är det. Jag håller uppe. Lane down smoke. Nej! Oj. Vi boostar, Peter. Dörr öppen. Boostar. Nej, skit det. Uh-huh. B öppet. Ja, för... De är ju här. Jag tror ingen har gått in B faktiskt. Han var längst bak toxic. De steppade av mig. Ja. Okej, okay, gå tillbaka. Jag kan gå till B. Jag vill ha en vapen. Eller... Nu backar de. Stanna B du. De backar mot B. Ja, en... Nej. Minus 62. Vad fan gör de? De går mot A. Kan vara ute. Är du ute? En av mig. Ja. Bomb mig. Ja, en close sight. Åh, två stycken minus 90. Jo, massor. En är kvar. Ja, men. Helvete vad dåligt. En går mot sig. Sight död. Bomben ligger så här. Quad. Quad och där. Quad och här. Åh, en sight där. Sorry. Sista quad. Okej, vi har flyttat sig nu så fort. Varför Peter på hoppen? Jag vet inte. Lite kall. Lägg kunna taxan där. Mm. Kan man inte det? Det borde man ju. Men jag vet inte riktigt när. Ja, är här. Fan, där. Ja, men han såg ju precis i kanten liksom. Nej. Han var här. Nej. Nej, jag har tveksamt av mig. Men du kan få tillbaka den här om du vill. Ja, jag kan ta. Jag blir one-tappad på Beba. Jag har 6 assist, det är jag duktig, ja. Jag hjälper Peter Mills och rötter fort. Hör du något? En toxic. Nej. Ja, en toxic det är. En död uppe i bil. Flashar, Danne. han kommer du ihåg när jag sa att jag hoppade uppe på bilen där? Ja. När jag körde med SM. Jag gjorde samma sak. Ska jag flasha? Okay. Jag flashar först. Och håller du Tommy nu? Ingenstans. Och dålig smoke. Fett dålig smoke. Ni är main va? Jag laddar om. Är han väntrum? Kolla vänt. Nej, jag suger röv. 73, kom ut nu Tommy. Öger nere. Ja, det tror jag bra. Så någon lämnar ju det. Jag lämnar. En är main, sista var där inne. Aj. I garage, Jäke. Vad fan bet? En är B, ah, sista B-hus. B-hus. han kommer nu. Hallå, du pikar inte. Nej, jag... Vad som sköt på mig? Nej, what the fuck? Var träffade mig ifrån alltså? Jag kan droppa en. Ja, jag kan ta den. Nej, egentligen, jag... Oj, Jäke fick en AVP. Snyggt.
Jag har inte träffat någonting med aven, så det är lika. Jag går mid igen med dig. Ja, oh, snällt. Vad går jag då? Kommer nu. Jag håller höger mot vänt. Jag ser inte. Är utanför, jag är utanför. Vänster sida. Ah, vad gör de? Vad var det där? En död ute. Botten. En till, tror jag. Flashbang. Döda min botten. Deploying flashbang. Akta en till Amin, kanske. Jag släpper mid. Jag släpper mig lite aggro. Flashbang. Grenade out. Nej. Nej. Bra jacka. Får han. Kan. Ej, vi måste torska lite runder så vi blir 16-14. Ja, sant. Det här kommer bli en förbannad. Man behöver inte säga det, Danne. Det händer automatiskt. Vi kommer hitta på dumheter. Eller? Pusha mitten kanske. Jag stannar kvar höger och eldar nu, Tommy. Titta vad bra det blev. Hur dör inte den där jäveln? Oj, vad är det där för jävla smoke? Oj. En är läggad i alla fall, Danne. Oj. Två där. Oj, han är lagd. Han har backat. Han är lagd. Sista är läggad. KS-at. Han är ute i mitten nu. Hej! Kobbe. Oj, nu lämnar han till. Jag droppar jacka. Nej. Grabbar, det är inte 16-14, det här är sjukt. Att de inte bara surrender. Det är nog rätt vassa faktiskt. Ja, Peter, den där nejden. Fan, vad jag tog den. Vad är det som pratar med? Most ace, jag är Danne flashar enemy som du var sista gången i livet. Ja.